Tjena Skogsforum! Idag ska vi testa Katams app för volymmätning av skog. Och det gör man via deras app till en smartphone. Så jag ska prova med min här. Vi har fått låna en utvecklingsapp av Katam. Och det ska vara väldigt enkelt. Så ni får hänga med idag så ska jag göra det här för första gången. Ska vi se hur det går. Man filmar alltså beståndet med sin kamera. Man ställer ut en referensskylt i beståndet som måste filmas. Två tredjedelar av marken måste vara med. Man ska vara 2-3 meter ifrån de närmsta träden. Man ska gå cirkus 20 meter. Försöka hålla kameran still och jag tänkte hålla den vertikalt så här. Och sen så ska den här alltså, magin händer i appen sen när den ska räkna ut vad mycket volym det står där. Det man måste ange och måste ha koll på det är trädhöjd. Det har vi ganska bra koll på här. Det är min fars skog. Det är lite drygt 50-årig granplantering. Så där har vi ganska bra koll, så jag ska ta och mata in det, får vi se. Men vi ska ställa ut lite skyltar och grejer så får vi se vart vi hamnar. Så, vi ska se om jag får med någonting när jag går runt på min första testrunda. Dagen till ära. Ska ni få se på ryggen. Oj, oj, oj. KSE. Ja, första är nu sket sig. Jag har ju lånat, eller vi har fått låna en gratisversion, en tidig alfa eller betaversion. Och det gick max att spela in, tror jag, 10-12 sekunder. Och jag hade ju satsat stort på att dra ut det här över en 30 meter. Men referensskylten kom inte med, men vi ska göra om, får vi se. Nu ska den bara stå och bearbeta här. Det var kanske inte så bra. Man borde kunna avbryta en bearbetning eller en mätning som har blivit, man vet har blivit fel. Nu går den här i bakgrunden och det tror jag inte någonting att göra någonting åt. Men det är nog ganska så lätt fixat för utvecklarna. Skulle jag tro. Och i den här gratisversionen som vi testar här nu med Skogsforum så kan man bara köra en åt gången. Katam är ett företag och de tror starkt på den här produkten, så går man inte på gratisversionen utan betalar en peng för appen, så kan man ju inventera större delar av sin skog. Men det går inte när man kör demo och gratisvariant. Nu ska vi se, nu var den klar här. Det gick ganska fort ändå, får jag lov att säga. Jaha, inga träd har detekterats. Okej. Okay. Vad ska vi se? Jag får göra en ny här då, får vi se. Skapa en ny inspelning. Yes. Så. Klicka då, får vi se. Så, då kör vi igen. Får vi se om jag hinner komma med här eller inte. Två tredjedelar av skogen ungefär i
Det är bra jädra fladdrigt alltså. Inte lätt. Det här kräver träning kan vi säga. Massiv sinusid. Då ska vi se då. Nu tar det lite tag här så vi får väl stänga av så länge. Så vi återkommer sen. Det tog väl en 5 minuter kanske. Ungefär. Lite extra, det vet jag inte riktigt, för det ringer naturligtvis i telefonen. Det är ju faktiskt en nackdel med appar generellt. Det har ju ingenting med Katam att göra, men det är ju samma när man kör drönare och sånt där. Det ringer ju oftast naturligtvis när man kör, och det stör lite. Kanske ingen större fara, men skitsamma. Vi ser om det syns här. Går det att få zoom på den här rackaren här? Borde det gå att få där, va? Medeldiameter fick den här fram nu då, på den här korta videosekvensen på 10 sekunder. Medeldiameter 28,1. Standardavvikelse 4,9. Det vet jag inte riktigt vad det betyder, men det får jag återkomma till. Medelhöjd har jag satt in, det är 27 meter. Medelvolym per träd 0,8 M3SK. Medelvolym blir då 580 meter per hektar. Och stamtätheten är 684 stammar per hektar. Och det är alltså under den här 10 sekunders körningen som vi körde. Grundyta 42. Uppmätt yta enligt appen 190 kvadratmeter. 13 detekterade träd. Och det är referens-ID-skylten fick den med. Det var nummer 20. Det stämmer mycket bra. Och sen var det ju när jag har spelat in här nu då. Ganska så coolt. Jag måste konsultera min far med aktuell data för det här beståndet. Höjden har jag koll på, men det känns som att kanske medelvolymen är nog... Ja, det är klart. Vi vet ju om att det är ganska bra drag i den här åkerplätten här med gran. Och det kanske stämmer med 580. 0,8 i medelstam hade jag nog kanske... Oj. 0,8 medelstam hade jag nog kanske inte trott. 0,65 kanske. Men det kan mycket väl vara så att det är det. I alla fall på den här plätten som jag mätte upp nu då. Ganska så häftigt att kunna få ut det på 10 sekunder video. Nu går det ju i Forest Mini som det här heter då, som du ser här. Så är det ju alltså begränsat till max en mätning åt gången. Går bara att spara en mätning åt gången. Sen här får jag kasta och göra en ny nu då, om jag ska göra en ny mätning. I Forest Pro som kommer att vara någon form av årsabonnemang. Där kan man göra många, många fler. Sen så har de alltså, här har jag lagt in då, sen så har de exportera öppen statistik till e-skog. Det får vi diskutera vidare om på forumet. Det har inte jag läst på tillräckligt mycket om. Men det ska alltså kunna gå och få exporten till e-skog. Det är ganska kul. Och här ser man ju hur kameran har mätt då. Och jag tror även, för han klagade på GPSen här i början. Och jag tror även att det här kan vara koordinatsatt. Så du kanske får in det i e-skog direkt då. Det är ju ganska coolt i så fall. Oj. Kan man se videon? Här ser man ju då att den har mappat upp träden. Trots att jag har skakat järnet med jag har gått runt. Det är ju ganska bra jobbat Katam faktiskt. Här skulle jag nog kunna rekommendera att om man ska köra med det här lite mer, om man går på den här appen och börjar köra med det här, så skulle jag nog vilja säga att då är det nog en form av sticka, vad heter det? Selfie-stick kanske funkar bättre. Allra helst. Ska vi se.
Allra helst en sån här gyro naturligtvis. Då blir det ju exakt. Men den kostar ju som en telefon nästan kanske. Men det går nog att lira ihop med. Men det här var alltså handhållet och första gången. Och jag ska göra lite mer mätningar. Det har jag inte batteri till tyvärr. Men till kameran. Men det blir rapport på Skogsforum.